Pike Hero 2017 presenteras i samarbete med Älvdalens sportfiskeutbildning, Headbanger Lures, Catch with Care, Minn Kota, Hummingbird, Astrid Lindgrens Vimmerby, Westgear, Mercury och Alumacraft. Jag heter Matilda Lejon och det här är Pike Hero 2017. Mina damer och herrar, varmt välkomna ska ni vara till Pike Hero 2017. I den här serien på 10 program kommer vi få följa barn och ungdomar mellan 10 till 15 år i deras försök att bli våra nästa Pike Heroes. Resan börjar i Stockholm där en audition kommer hållas i Kanal Gratis studio där barnen ska ta sig igenom en rad moment framför en jury bestående av Andreas Ollinen, Marco Lehtosalo och Stefan Trumstedt. 16 av deltagarna kommer därefter gå vidare till en stenhård sluteliminering i Vimmerby med ännu fler praktiska och teoretiska moment där 16 deltagare så småningom ska bli 4 Pike Hero-finalister. Dessa 4 riktigt duktiga gäddfiskare kommer bilda 2 team och fiska mot varandra i 3 dagar i äkta fly vs jerk-stil för att avgöra vilket lag som blir våra nästa Pike Heroes. Det här är en serie om drömmar, passion och jakten på vår mest populära sportfisk, gäddan. Det här är Pike Hero 2017. Nu kör vi! Varmt välkomna till det första avsnittet av Pike Hero 2017. Vi befinner oss nu i Stockholm. Det är dags för audition och vi ska nu få träffa den första sökande. Vem har vi här? Jag heter Leo, jag är 12 år, gäddfiskare och jag bor i Nora. Gädda har jag faktiskt fiskat hela mitt liv skulle jag säga, men ungefär för 2 år sedan blir det nog nu, 1,5, så har jag fiskat gädda seriöst liksom, så modernt. Vi ska rigga det med kärlskruv för att vi fiskar ju ganska grunt här, det är typ 1 meter eller något. Ja, jag har ju en YouTube-kanal då som heter LMS Studios och där gör jag fiskevideos. Jag tror jag har lite över 100 prenumeranter just nu, vilket jag är jätteglad för. Ja, jag lägger upp fiskevideos. Jag var ju på Sportfiskemässan 2017 i Elmia i Jönköping och då gjorde jag en vlogg när jag intervjuade olika personer och snackade skit med fiskegubbar. Så. Now I'm standing here with Pierre Monjaret from CVC Fishing Team. So the giant big shad is one of my favorite at the moment. Det var jättekul att träffa alla härliga personer och umgås. Okay, so I'm standing here with Joe Peterson, aka True Glide. Yeah, and he's gonna talk about his guppies that he made for CVC. Yeah, super cool. Strike Pro. Okay. Sure, I'll tell you about them. So I did a partnership with CWC Strike Pro. Jag ska ju vara först att träffa juryn nu i Pike Hero och det är ju jättenervöst, men jag tror att det kommer gå bra också. Ja, nya juryn i Pike Hero 2017. Jag har absolut ingen gissning på vem det kan vara, men det kan ju vara Johan, Ruve och kanske Joje eller någon, men jag har ingen aning faktiskt. Så det ska bli kul att se vilka det är. Ja, tyvärr är det varken Johan eller Joje, även om det hade varit superkul. Vi är väldigt stolta över årets jury och här har vi den första i trion. Jag heter Andreas Ollinen, jag är kommunikationschef på Sportfiskarna och riktigt glad att kunna vara med i juryn för Pike Hero 2017. Det var en jätterolig upplevelse förra gången och det är helt otroligt att det finns så många duktiga gäddfiskare som är mellan 10 och 15 år. Det tycker jag är helt fantastiskt roligt. Andreas Ollinen alltså. Kul att se dig igen. Nu är det dags för jurymedlem nummer 2. Jag heter Marco Lehtosalo och jag har fått den stora äran att få sitta i juryn i Pike Hero 2017. För oss svenskar behöver Marco knappast någon närmare presentation. Men för er andra kan vi nämna att han är en av våra allra kändaste artister, skådespelare och tv-personligheter. Jag är väl egentligen ingen expert på att fiska. Jag är inte världens bästa på knutar.
Jag är inte världens bästa på att lokalisera fisken. Det viktiga är att man vill och att man försöker och vågar. För så är det med mig. Jag är ingen utbildad musiker. Jag har inte gått någon teaterutbildning och sådär, men jag får ändå spela teater och göra radio och tv och sådär. Så länge man bara vill och vågar satsa så kommer man väldigt långt på det. Jag vill se ett driv, en framåtanda. Så man ska kolla mycket på internet kan man göra, men också vara ute och få praktisk övning. Gärna med folk som är erfarna och fråga. Var väldigt frågvis ska man vara. Då är det snart dags och jag har en blandad känsla för det här. För att jag vet också att det kommer innebära att det kommer bli nej för vissa. Att de inte får vara med och det kommer göra ont i mig för att jag vill att alla ska vara glada. Och skulle jag få bestämma så ska alla få vara med. Men så funkar det inte riktigt. Men det ska bli spännande det här och även lärorikt för mig. Så att nu kör vi. Pike Hero 2017, here we come. Superkul att ha dig här, Marco. Jag tror det här kommer bli helt fantastiskt roligt. Den tredje och sista jurymedlemmen känner vi nog alla till. Mina damer och herrar, Stefan Trumman Trumstedt. Hej! Stefan Trumstedt här från Catch with Care. Jag är en passionerad sportfiskare och har haft förmånen att få jobba med sportfiske i nästan 30 år. Jag är riktigt stolt för att jag är invald i årets jury på Pike Hero 2017. Det ska bli riktigt kul. Det finns otroligt många unga, duktiga fiskare, både tjejer och killar. Så det ska bli riktigt spännande att få möta alla de här Pike Herosarna som kommer hit för att slåss om att bli årets Pike Hero. Jag har sett en del bloggar och lite grann om de deltagande och det ska bli otroligt häftigt att få möta dem. Hej igen. Ja, då sitter vi här ute på sjön, våran hemliga sjö igen. Och idag så ska vi ha en fisketävling mellan mig och Fabian. Där har vi alltså årets jury. Andreas Ollinen, Marco Lehtosalo och Stefan Trumstedt. Ett riktigt dream team om du frågar mig. Nu sitter vi här. 2 experter, en glad amatör. Jag kanske också kan lära mig någonting under den här resan. Ja, men vadå, vilken jury? Ja, verkligen. Ja, jag tror vi kompletterar varandra ruggigt bra. Jag är ju så förvånad, jag har ju träffat några av dem på Sportfiskemässan redan och alltså, vilken koll de har. Ja. Om man jämför när jag var i den åldern, alltså, vilken koll alltså, det är helt jäkla makalöst. Det blir roligt där. Vad är det vi ska titta efter nu då? Jag personligen, min grej här, det är ju lite grann hur man planerar sitt fiske, faktiskt. Alla kommer ju lära sig att kasta och dra in ett bete, men det gäller ju faktiskt att vara på rätt plats vid rätt tillfälle. Det är någonting som jag kommer att titta på. Ja, helt klart. Jag tror att det kan bli intressant att se också lite på vilken erfarenhet de har. Jag tror att vi kommer få se så otroligt duktiga fiskare här så att i den här kampen, för det är ju en tävling ändå, så det kommer krävas en hel del erfarenhet tror jag. Ja, det ska bli ruggigt kul i alla fall. Nu kör vi. Jajamän, nu kör vi. Jag är jättespänd, jag liksom skakar så här så det ska bli jättenervöst om man går vidare eller inte. Men går jag vidare då kommer jag nog bli så glad så att ja, jag har inga ord för det helt enkelt. Så nu kör vi. Nu är det dags för årets första deltagare att träffa juryn. Så vi håller alla tummar och tår för att det ska gå bra för Leo. Tjenare! Tjena! Hej! Hej! Vad heter du? Leo Engström. Leo Engström från? Nora, det ligger utanför Örebro. Okej. Gäddfiskare. Okej. Hur länge har du fiskat då? Hela mitt liv, ganska exakt hela mitt liv. Ja. Jag har verkligen det är min pappa som har lärt mig att fiska och han lärde mig att fiska verkligen när jag satt i barnvagn liksom. Och jag älskar det fullkomligt, 120% liksom. 120% också? Ja, Okej. men alltså det är så kul att fiska det. så att... Ja, det ser ut som du har en väldig passion till fisket. Leo, nu har det här trevliga varit. Nu kommer trumman här kolla lite grann vad du har för kunskaper på riktigt. Och, ja, vi har en liten sjökarta här. Ja, över en sjö. Ja. Vi säger att det är en vårdag. Isen har gått för ett par veckor sedan. Oj, oj, oj. Och ja, gäddorna de börjar röra på sig. Vad någonstans
Skulle du kunna tänka dig att börja och bedriva ditt gäddfiske om du kom till den här sjön nu precis efter att isen har gått? Men alltså det är ju nästan samma scenario som jag har hemma hos mig, och då skulle jag nästan gå på för att då skulle de nog nästan ha börjat leka om det har börjat bli lite varmt. Då kanske man börjar och leka lite grann. Då skulle man ju testa kanske att gå in i någon vass eller vasskant eller liksom, ja, här kanske eller någonting skulle vara, tror jag. Ja. Eller så kan man testa att fiska på flak. Det skulle också gå. Hade du fiskat på lesidan eller där vinden låg på? Alltså... Jag hade nog dragit i vinden. Ja. Men varför skulle du fiska där vinden låg på? Vad är det som gör att du vill fiska där vinden ligger på tidigt på våren? Jo, men det kanske gör så att det kanske är väldigt klart där vi fiskar nu. Ja. Och då gäddorna kan bli skygga för båten till exempel. Och om det blåser då kan det bli lite grumligare och blanda upp så att det kanske är lättare. Ja. Eller, ja, jag tror helt enkelt att så kan man också, det som man gillar när det blåser, då kan man göra en drift. Den här killen är ju ruggigt passionerad. Absolut. Och jag märker att han är påläst. Ja. Alltså han kollar läget. Ja. Hur gammal var han? 12 år och har den kollen. Alltså det är inte dåligt. Alltså. Det är inget tvivel om passionen, men jag skulle ändå säga nej. För jag tror att det kommer krävas mycket mer erfarenhet för att bli Pike Hero. Jag tror att man ska ha fiskat fler olika vatten. Jag kan säga så här. Det verkar minst sagt råda delade meningar in hos juryn, och efter en lång övervägning får Leo komma in i studion igen. Okej, Leo. Passionen lyfter ju du fram, och det är ju det som man märker så tydligt också när man sitter här bakom bordet. Fantastiskt verkligen. V-logg och åker till mässan och gör mässfilmer och går ut varje dag efter skolan. Jätteroligt. Jag tror inte att du har tillräckligt mycket erfarenhet däremot. Jag tror att du skulle behöva fiska lite fler olika vatten och lära dig känna andra miljöer än hemmasjön. Så därför så måste jag tyvärr säga nej. Ja, det jag var ute lite grann, det var ju också det som jag tycker är viktigast, att när vinden ligger på. Det är att ytvattnet som har värmts upp utav solen, att du kanske har någon grad eller 2 grader varmare där vinden trycker in ytvattnet. Det är en väldigt viktig faktor på våren. Jag personligen tycker, du är 12 år och jag tycker du har väldigt bra koll för att vara 12 år. Du tacklade ett gummibete jättefint. Du svarade på frågorna och jag tycker att det var inget utav det du gjorde i momenten som var helt tokigt. Jag måste ändå säga att din glöd, din passion, 12 år, jag säger ja. Okej, då är ett nej och ett ja. Då är alltså min röst som avgör. Och lite som Andreas sa det här med att du kanske skulle ha fiskat lite fler vatten och sådär. Det är ju en grej som Andreas har rätt i. Att man kanske inte har den erfarenheten. Men vet du vad, Leo? Det är nu du får chansen att fiska andra vatten. För att du har fått den här fina biljetten. För din passion och din glöd gör att du är en fantastisk fiskare. Så varsågod. Tack. Här har du din biljett. Grymt. Tack så mycket. Tack grabbar. Ses i Vimmerby då? Ja, det gör vi. Tack. Tack så mycket. Bra. Ja, kul. Så skönt! Bra, Maria. Ja, tack. Jag måste Tack, säga det. tack. Och jag förstår dig, Andreas. Men alltså 12 år. Ja, det blir spännande att se. Men det här var ju första. Jag menar, tänk om alla är så här. Det här kommer Ja, bli, då är det godnatt. jag känner ju att det drar jag. här kommer bli tufft alltså, att välja ut de Det här kommer bli platserna. jättetufft. Ja. Men då har jag liksom hypat upp alla här och vi har snackat lite juryfrågor. Skulle du vilja berätta för alla, så högt och tydligt du bara kan, så ska du få berätta här för alla vilka som satt i juryn. Andreas Ollinen som var med förra året. Och sen var det Markoolio och Stefan Trumstedt. En applåd för juryn!
Perfekt. Tar vi nästa? Ja, det gör vi. Snyggt Leo! Årets första sökande är alltså vidare till slutelimineringen i Vimmerby. Om alla sökande är så här duktiga och passionerade kan nog juryn få ett tufft jobb att välja ut sina 16 favoriter. Hej, Niklas Hårman heter jag. Jag är arrangör utav SMEDA, Catch with Care Sportfish Master 2017. Vi kommer skriva svensk sportfiskehistoria i år. Vi kommer livesända från finalen den 22 oktober där 10 team slåss om titeln och platsen i Fly vs Jerk 10. Vi kommer ha filmteam ombord på båtarna, ni kommer få träffa profiler och vi kommer även ha en sportstudio under hela dagen. Likt ett Vasalopp. Har du fortfarande inte anmält ditt team så gör det på sportfishmaster.se. Under lördagen den 21 oktober så kommer vi förhandsvisa finalen Pike Hero 2017 och var med och heja fram ditt favoritteam. De behöver er. Vi syns live 22 oktober. Varmt välkomna! Jag heter Viktor Jonsson och jag kommer från Gamleby utanför Västervik. Jag är 13 snart, i övermorgon. Tjena! Viktor. Stefan. Viktor. Hej Viktor. Viktor. Berätta, när började du fiska gädda? Jag har inte varit så seriöst där som det har varit ungefär senaste halvåret. De som sitter i juryn, alltså det ska bli asroligt att få möta dem. Alltså jag är så här jättenervös och grejer och jag sitter typ och skakar eller någonting för att jag är typ lite nervös. Och sen, jag ska nog gå in till juryn. Tjena! Tja! Tjena. Simon. Hej, Andreas. Simon. Vi säger att du fiskar på 1 meter ungefär på våren här. Och du säger ju att man ska veva sakta för att det är kallt i vattnet. Kan du tala om för mig hur du skulle rigga den här då? Då hade jag riggat med en sån där eller något. Med en weedless-krok? Ja. Okej, du har gjort en vanlig betesknut på det här sättet. Jag vet inte riktigt vad den heter, men... Den här knuten, den fungerar bäst på nylon. Det här är ju en braided line, alltså en flätad lina som är väldigt, väldigt glatt. Så det är lätt att den glider. Hur gick det? Inte bra. Gick det inte bra? Nej. Fick du ingen biljett? Nej. Vilken dum jury vi har. Den här tävlingen är ju jättetuff. Alltså, alla ni som kommer hit är duktiga och det är knivskarpt. Jag tycker att du behöver några år till på dig för att kunna gå vidare. Och sen kommer vi tillbaka nästa år och visar vad skåpet ska stå. Tack. Tack så mycket. Tack. Ja, just det är det flera av förra årets deltagare som bestämt sig för att göra. Bland annat revanschsugna Andreas Seger. Här har vi med oss en deltagare som kom topp 12 förra året då vi var i Sibbo. Vad tror du det var som gjorde att du inte tog dig hela vägen? Ja, det var ganska självklart att det var frågorna. Det gick väl inte riktigt som jag tänkt. Har du tränat något mer på de frågorna då? Absolut liknande frågor runt gedfiske och gäddornas beteende och deras delar och så. Absolut. Tjena! Hej, Marco heter jag. Andreas Seger. Jag känner ju igen dig, eller jag känner igen dig i vart fall från förra årets tävling. Ja. Och då undrar jag lite grann så här, vad har du gjort sedan dess? Och hur har du tänkt och hur har du velat utvecklas sedan dess? Förra året var det helt sjukt för mig. Hade bra fiske liksom. Åkte sen till Sibbo där. Så åkte jag ut och åkte hem och tog en sommargädda på 13,7. Oj, grattis. Och totalt 36 stycken över 7 kilo förra året. Så det var ett riktigt bra år. Jag fick otroligt mycket nya erfarenheter av det året. Du menar att du fick 36 fiskar över 7 kilo? Precis. Det är väldigt bra. Snacka om att ha steppat upp det rejält till i år. Vad är ditt knep, Andreas? Och då leta efter större klumpar av betesfisk som håller till här runt 7 meter skulle jag säga. Pelagiskt fiske, där letar man ju bara strukturer och stora bolmar av betesfisk. Då skulle jag absolut använda ett sånt ställe och sätta en waypoint. Och åka bort lite därifrån och sen ställa mig och kasta ditåt.
Juryn verkar minst sagt imponerad med all rätt. En annan revanschsugen återsökare är August Norberg som åkte ut redan på Sportfiskemässan förra året. Men om inte det heller funkar, då skulle jag välja något helt annat som en headbang här. Det är bra profil ändå och god. Den sticker verkligen ut. Så det är ju... Berätta, vad är det som gör den där speciell? Den har väldigt oregelbunden gång och ser mycket ut som en skalad fisk. Så det är ju den gäddan hellre tar den istället för en fisk som simmar någon annanstans. Det blir mycket lättare att ta den då. Det låter som en bra plan. Här har vi ytterligare en återsökande, nämligen Anton Leppinen som kom topp 6 förra året. Det är faktiskt dags för Anton att möta juryn. Vi ger alla en varm applåd till Anton. Tjena. Tjena! Halloj, halloj! Vad heter du och var kommer du ifrån? Anton Leppinen. Jag kommer från Eskilstuna. Leppinen puhutko suomea? Tietenkin. Hyvä. Miksi sä tykkäät kalastaa haukia? Se on aika kiva kalastaa oikeasti, mutta se on aina ollut se... Sun intresse? Ja, niin. Ja, nu vet jag i alla fall en som kommer säga ja, nämligen Marco, som även han har finskt ursprung. De andra två låter sig inte övertygas riktigt lika lätt. Okej, jag skulle vilja att du befinner dig i en grundvik, mycket växtlighet och du ska rigga ett gummibete med en offset-krok. Okej. Varsågod. Klarar Anton det här så tror jag även att trumman kan låta sig imponeras. Mycket bra gjort. Tack så mycket. Det är perfekt. Det var stiligt gjort. Ja. När du får ett hugg på en sån här weedless-krok, hur beter du dig då? Jag krokar uppåt. Snyggt. Bra. Rätt svar på alla frågor än så länge. Men Andreas verkar inte helt övertygad. Nu är det dags att ta reda på vad juryn tycker om de revanschsugna återsökarna. Du verkar behärska de här olika fisketeknikerna. Du riggar en weedless perfekt. Du vet hur ett ekolod fungerar i det stora hela. Har egentligen ingenting att klanka ner på. Om man har 36 gäddor över 7 kilo på ett år så tycker jag det visar på stabilitet. Jag tror att du har mycket att ge i den här tävlingen. Vi såg prov på det i fjol. Jag tror att du kan ta dig ännu längre i år, så jag säger ja. Det blir ett klockrent ja för mig. Då så! Välkommen tillbaks. Vi syns i Vimmerby. Det gör vi. Skitfiske. Detsamma. Tack. Tack. High five! Snyggt jobbat! Äntligen satt den! För mig blir det ett ja. Ja. Yes. Snyggt! Tack så mycket. Härligt. Välkommen. Tackar. Det är vi. Bra. Tack. Stort grattis till Anton, August och Andreas som alla kom tillbaka efter förra året för att ta revansch och lyckades. Nästa vecka är det dags för ännu fler deltagare att visa juryn vad de går för. Vi möter fler YouTubers. Hej igen. Ja, då sitter vi här ute på sjön. Pratar frukost. Äggmacka med bacon. Och träffar ännu fler riktigt passionerade gäddfiskare. Om det här var första gången du tittade på vår kanal får du inte missa våra andra, fler än 700 gratis fiskefilmer. Och vi lägger upp nya varje vecka. Mina damer och herrar, jag heter Matilda Lejon och du tittar på Pike Hero 2017.